Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse. När vi lämnade oss själva här senast så satt vi mest lugnt och tittade på när våra allierade förlorade krig. Och vi gifte bort vår äldsta dotter till en prins, en inavlad, feg, blyg prins i det tysk-romerska imperiet. De är nu förlovade och när det giftermålet går igenom om cirka 6 år så har vi Holy Roman Empire som allierad, hoppas jag. Det kommer att vara väldigt nyttigt. There's an infidel at your court, my liege. My court chaplain, Bishop Thomas, said. I demand you burn the infidel at the stake. May your toast of Westeros dies. Inge. Biskop Thomas kommer väl inte leva i 50 år till i sig. Ja, brinn då! Brinn! Oh, han var guardian till en av mina söner också. Prins Cohen. Han var ett bra guardian som det ser ut. Ah, ja. Shit happens. Rogue, patient, cruel, honest, arbitrary. Min spymaster kan jag alltid behöva. Fast han har lite dåliga grejer också. Vi har ju... Där måste jag bara kolla. Jag tycker musiken är så hög, jag vet inte. Ja, vad var jag nu? Educate child. Du är långt ifrån min äldste son, men det ändå kan vara bra. Man vet ju aldrig, det kan komma sjukdomar och grejer. Craven är inte jättebra. Fast du skulle väl säga tycka bättre om mig om jag gjorde så. Fast... Så jag funderar på det här med valen, lagarna. Vill jag verkligen ha att den yngsta barnet äver? Jag tror att det är bättre att köra på med valkungadömen faktiskt i så fall. Fram till att man kan slå till ordentligt. Du blir bra. Come out, become a Germanic faithful. Nej! You shall not. Queen of Sweden. Ja, hans egen mamma. Varför inte? Och då har jag en marshal här måste jag ha. Okej. Då börjar jag inte ta en pagan då. Det kan ju vara dumt att ta en pagan eftersom min court chaplain vill bränna dem på bål. Du gillar mig och du är rätt bra, så det får bli du. Research. Du är Gästrikland för att konvertera folk. Och ni andra är väl... Actually... Kära Spymaster, du skulle kunna studera lite teknologi där de har bättre koll på sånt än oss. Nere i Rom, till exempel. Så, studera teknologi, det vill säga tidig version av industrispionage kan man säga. Dun, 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 dun. Pope Pelagius has died. Och han efterträds av den här rödskäggige mannen som är kysk och ödmjuk och ett mästerlig teolog. Bra påvämne kan man säga. Jag har sett värre påvar. Definitivt sett värre påvar. Prestigen här raka på. Det är rätt lugnt i vårt kungadöme. Det gillar jag. Vi ska ha ordning på våra grejer och vi ska ha... Möjligen skulle vi kunna... Börja titta på. Vi har inte riktigt armén är inte riktigt återställd än. Men sen Ångermanland... You're next.
sen Västerbotten och Lappland här. Ah, nu konverterar det en gubbe. Och det var tvungen att skriva. Men de var ju inte ens... De konverterade sig själva. Ja. Det är bra. Man kan ha det main till. Det var nog temperate traiten som lyfte upp den, ja. Min son som ska få äva allt det här. Hur är hans stewardship? Den är okej. Temperate, charitable, humble, brave. Han är tvilling, ja. De är bra båda två, faktiskt. Som det ser ut just nu. Men bara en kan bli kung. Och det där kommer kunna bli ett problem. Att få tvillingsön är det första man får i det här spelet. Ställer ju till det lite. Skulle kunna börja mörda mina barn. Kung Rincewind skulle kunna göra det. Han är ju redan tyrann. Men problemet är att då kommer hela hans ett att hata honom. Och han blir riktigt avskydd. Och nej. Jag tror inte det. Vi får lösa det på annat sätt. Vi får gifta bort dem och så vidare. Han gillar mig. Han idag gillar mig lite till nu. Fast att jag är tyrant och han är ambitious. Varför är du ambitiös? Skulle jag kunna mörda dig? Din arvinge är inte ambitiös. Nu har jag i och för sig lagt tid på att försöka få dig att tycka om mig, men jag vill inte ha ambitiösa vasaller. Döda dig! Du ska dö! Fullt normalt funtad kung det här. Hörde du? Du ska inte vara ambitiös. Hur ska du dö? Plot power. Power, plot power. Spy Master vill inte vara med. Men Court Chaplin kan tänka sig. Det är fint. Kyrkans män och det. Ta lite guld. Så. Jajamän. Men varför inte du? Not willing to join the plot. Han... Han gillar sin leech. Kjetil Guldsmed blir vald till new grand mayor of the Great Republic of Gotland. Och det här är ju nog en man vars grej jag inte kan göra så mycket åt faktiskt. Gillar bara att hålla på bra humör. Han gillar mig. Det här minus på wrong government type får man dock leva med alltid. That's my lad. Bli biten av en orm. Modigt. Eller klantigt möjligtvis. Du är färdig där skulle jag säga. Har vi mer för vasaller som behöver lite diplomati med Milpad, Hälsingland, Gästrikland. Det får bli Gästrikland. Vi jobbar oss uppåt. Behöver konvertera in de här i katolska tron och få lite ordning på det överhuvudtaget. Det är fortfarande en tribe. Gick fort. Lynn efter Lynn Pratchett. Det är ful. Ja. Finns det här saker. Behöver i alla fall utbildas.
Du är ju... kommer aldrig komma i närheten av tronen, så... Men vi kan väl ge dig någon... Gud, du är... usla traits hela vägen. Possessed! Oh. Ja. Här. If a tree falls in the woods and there's nobody there to hear it, does it make a noise? Good question, you should ponder on your own. Antingen får ni en löning eller får bli en shy. You should concentrate on something useful instead. Man kan bli diligent eller arbitrary. Det är inte bra. Men han är väl redan... Han är inte diligent. Håller vi tummarna för diligent? Yes! Han blir en bra häskare. Ridiculy. Oh, nu är han en legit age. Indulgent wastrel. Det var inte någon jättebra grundutbildning, men... Åh, han är också a tough soldier. Åh, toppen. Jag har unlanded sons. 2. Unmarried heir. Och detta ger mig... Landless Sons, minus i prestige. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det just nu, för jag behöver spara pengar för ihop till ytterligare grejer. Ja, jag kan ju gifta bort det förstås. Kan vi börja med. Ja, det där var synd med Indulgent Waster, för alla dina andra stats är jättebra. Ja, då ska vi se. Nu ska vi inte ta matrilineal, för nu vill vi att barnen ska vara av min ett. Eller vår ett. Har vi fler Princess of Holy Roman Empire. Weak. Det är en trait du inte vill ha in i ditt släktträd. Det är någonting konstigt med kejsardömet, alltså. Jag vet inte vad de... om dina föräldrar... i syskon eller något. Det är mycket konstighet i alla fall. Du behöver giftas bort med någon. Du är... ah, okej. Countess Courtier, Princess of Frankrike är ju bra, men... KP är en mycket bra ett. Man får mycket prestige där och lyfta in sig i den etten. Får också en allians med Frankrike. Men du är ju inte så gammal än. Kanske. Galicien är för långt bort för att vara intressant. Kroatien också. Här är en bra strong. Det är en bra trait att få in i släkt. Allra bäst vore man hittar någon som är geni. Det kan vi faktiskt ta och kika lite efter. En som är quick, det är steget under geni. Baronessa i Viborg. Det tror jag dock inte är så bra för prestige. Nej, minus 200 för att gifta sig med en baronessa. Kanske kan göra bättre ifrån oss. Vi börjar från början. Här var ju... Hon var kvick, ja. Quick. Har vi någon mot geni? Du har bra trades, men du har ju inget att komma med. Viktigt detta, tronarvingen ska gifta sig. Att man hittar något bra. Kom inte gifta bort dig med en kort, även om det skulle råka vara ett geni. Det är ont om genier. Precis som i verkliga livet, faktiskt. Så springer man inte på det varje dag direkt.
Nej, nu är vi långt ner på listan och har inte hittat ett enda geni. Jag tänkte man skulle kunna se hur symbolen ser ut i alla fall. Jag kan visa er, men ni får gå in på någon wikisida istället. Jag har aldrig sett någon som är både strong och genius. Det vore ju en riktig jackpot. Nej, ont om genier som sagt. Jag vet ju hur den ser ut. Ja, nu går det så fort så jag kan faktiskt missa den ändå. Ja, jag vet inte. Helst vill man ju att de ska börja säkra etten så fort som möjligt. De får inte vara för gamla. Princess of France. Frankrike, ja visst, men... Ja... Men Frankrike är inte så pass nära ändå och... Nej. Då är faktiskt Bohemia bättre. Men du har inga bra traits. Och du är inte så gammal än. Och Kroatien och så vidare. Nej. Venedig. Ja, nej. Här är en prinsessa av Frankrike till som är lite äldre. Galicien och Aragon, det är... Nej. Så jag är lite sugen. I och med att Quick, va, det är så jävla... vet ni vad? Han får ta den prestigeförlusten helt enkelt. Så. Vi ser vad de svarar. Han gick med på det. Nu är han alltså trolovad. Hon fyller 16 om bara ett par månader. Jag är fortfarande unlanded sons. But it's such a thrill! Du ska skita i om jag håller på att riskera livet. Det är roligt. Jag är kung och jag gör vad jag vill. Jag gör allt för att säkra ättens överlevnad och för att ha ihjäl mig själv. Hur är det med armén nu? Nu återställde jag skulderna. Ja, så gott som. Vet du vad? Har du någon allierad? Nej, det har du inte. Du där! Holy War. Seize all titles. Man har bara en titel. Vi kör den. Krig! Danmark. Tror inte jag behöver er hjälp. Så ni slipper den här gången. Gotlänningarna kan också slippa. Slipper jag hålla på med båtar och sånt. Marsch pannkaka! Gästrikarna är katoliker. Då kan vi skicka dig till... säg Hälsingland då. Betrothed can marry. Oh, hon blev 16 nu. Du är fortfarande quick. Nej, vad piser, ja, det är ju inte jättebra, men... Send! Japp, nu har han bortgift. Och tempel är klart, i Närke. Nu ska vi se, nu är det flera grejer på samma gång. Ridculous... Jaha, han, hon, ja. Det är så här att min äldste son där, hans fru har ju faktiskt en titel. Hon är baronessa. Så han stack. Han är fortfarande arvinge. Tror jag. Japp. Han är fortfarande arvinge till kungadömet Sverige. Men han belastar inte mitt hov längre om man säger så. Jag har fortfarande en unlanded son.
Prince Two Flower. Och dig skulle jag kunna gifta bort med någon. Alltså nu det här... När det här... När den här templet blev klart. Då står det här wrong type of holding in the main. Jag är inte lämpad som biskop. Jag skulle kunna utse min son till biskop. Så löser jag det här unlearned sons problemet. Skulle också kunna gifta bort honom med någon som har en titel. Som min förstfödde son då, första tvillingen. Sen kommer det dock tre söner till här. Så jag tror att det här... Det räknas ju sig mot the main sizen. När vi kommer tillbaka nästa gång så ska jag försöka avgöra hur jag ska göra här med mina söner. Om Two Flowers ska bli biskop eller om han ska giftas bort någonstans. Och sen... jag kan ju se redan nu att Carrot kanske är en bättre som ett biskopsämne än Two Flower. Som nog är mer av en krigare. Men det tar vi när vi kommer tillbaka nästa gång. För denna gång. Och så ska vi förstås vinna det här kriget. It's good to be king. Tills nästa gång. Tack och hej.